Då ska jag lösa ekvationen med ett ekvationslösande verktyg. Så Jag använder Casio här och jag trycker på Options och sedan på Kalk F4. Och så väljer jag solve n här, F5. Och så skriver jag in ekvationen. Parentes måste vi ha här. x plus 2 slut parentes. Delat med parentes igen. x i kvadrat minus 2. Lika med x. Sådär. Jag brukar skriva att jag löser med avseende på x också där. Så komma x. Trycker exit. Och då får jag att det finns två lösningar. Minus 1 och 2. Så svar här. x1 är lika med minus 1. x2 är lika med 2.